Start. Där är bilen släppfältet. De är iväg i Wefermans tredje avdelning. Snabb ut till ledningen. Nummer 5, Love No Limit. 7, Raymond Deckers utmanar. Galopp i starten, 13, Morris. Nummer 7, Raymond Deckers har tagit över ledningen. Följd av 5, Love No Limit där bakom. Framåt först i andra spår har vi nummer 8, Such a Surprise. 3 på innerspår finns nummer 2, Cadabra Trans R. Fram i andra utvändigt nummer 4, Magnifik Cocktail. Följde sin rygg i tredje utvändigt av 10, Sultan C1. Fjärde utvändigt 6, Infinitus. 500 meter gick på 13,2. Längre ner på innen som fjärde spår, som fjärde häst på innerspår nummer 1, Valnäs Filippa. I andra spår en bit ner som femma finns nummer 11, Caddy Joe. 50 invändigt har 9, Lucas Ladej. Sjätte utvändigt nu till attack i tredje spår, nummer 11, Caddy Joe. Nummer 11, Caddy Joe på gång via tredje. Samtidigt som ledande 7, Raymond Deckers, har gått ur den andra svängen och närmar sig 1000 meters passeringen. Varvar på kilometertiden 16,1. Leder med 8, Such a Surprise utvändigt. Där kommer 11, Caddy Joe fortsatt via tredje spår. I rygg på ledaren 5, Love No Limit. 11, Caddy Joe nu först i andra spår. Snett utvändigt 7, Raymond Deckers. I rygg på ledaren 5, Love No Limit. Andra utvändigt 8, Such a Surprise. Tredje utvändigt 4, Magnifik Cocktail. Som 4 i andra spår finns nummer 10, Sultan C. En attack i tredje spår kommer nu från 6, Infinitus. Passering 1500 meter, kilometertid 14,8. Med nummer 7, Raymond Deckers i ledningen, på utsidan 11, Caddy Joe. I rygg på ledaren 5, Love No Limit. I tredje spår som första häst nu nummer 4, Magnifik Cocktail, har med sig som tvåa i tredje spår 6, Infinitus. Men dessa har en bit fram till ledande 7, Raymond Deckers, som drar på det framme, får längder till de övriga. 300 meter kvar, nummer 7, Raymond Deckers i klar ledning. Preben Sjövik strax inne på upploppet bakom nummer 7, Raymond Decker, som har 200 meter till linjen och en klar ledning följd av 5, Love No Limit där bakom. 100 meter kvar nu för Preben Sjövik som är på väg mot segern. Bakom nummer 7, Raymond Deckers. Diskvalificerad nummer 2, Cadabra Trans R. Resultat, lopp 4 V53, Knutsson Rising Star Cup, lärlings- och ungdomsserie 2018, omgång 9, spårtrappa.
Här segrade nummer 7 Ramon Deckers Preben Sövik, 2-5 Love No Limit Hanna Halme, 3 nummer 6 Infinitus Tyler Mifsud. Ordningsföljd 7-5-6. Segrande Ramon Deckers är uppfödd av Thomas Mickelson i Sundbyberg, ägd av Stall Mary AB. Handen Robert Berg tränar Preben Sövik i Sulken. Prisutdelare från Knutsson Trotting är Tristan Sjöberg. Ner till vinnarcirkeln, varsågoda. Samtidigt som vi ska ha prisutdelning kan vi se att de fina treåringarna värmer upp. Så vi har på innerplan Switch Talking Hall och Felicity Shagwell. Patrik. Grattis. Tackar. Grattis. Tackar, det var på tiden. Ja, så känner man alltid. Grattis. Snyggt. Grattis säger vi till Meddy. Hur mår du? Jag mår ganska bra faktiskt just nu. Det är trevligt det här. Anade det här, men gjorde du? Trevligt ändå. Ja, om man hästar hos Robban så brukar det smälla till ibland. Första starten i regi Berg, och det här är den här som du har köpt, va? Ja, precis. Det stämmer. Jag köpte den runt Elitloppet där. Och sen har den fått vila lite och sen och träna. Nu fick den starta. Vad tänkte du när du köpte? Vad föll du för liksom? Jag föll för Robert Berg, om jag ska vara ärlig. Vad sa han då? Han är bra på att ge tips. Så att han sa, den här ska vi ha. Och då, jag har ju några hästar hos honom nu. Så då litar jag på honom. Och så åkte du ner, för det låter som att du är från Stockholm på dina trevligt. Tycker du? Ja. Ja, jo, men jag är ju från Stockholm. Och skulle ju haft två hästar här idag, men ena har varit just strukan. Så att... Men det här var ju kul. Hur upplevde du loppet då? Det var ju, tog ju ledningen, fick kämpa lite för ledningen, tog ledningen och sen var det väl ganska enkelt. Drog ifrån på upploppet. Det var trevligt. Det var inte så otroligt spännande, men det är väl positivt. Stort grattis. Tack så mycket. Det vart inte så spännande, Preben. Nej, det blev väl egentligen inte det. Det blev väl rätt så lugnt ändå. Är det lika roligt att vinna ett lopp som inte är så spännande som det att vinna ett sånt här lopp? Ja, men det spelar väl ingen roll, så länge man är först i mål så är det väl samma spännande, eller ej. Vad har du känt i Ramon Deckers när du har sett i träning och kört den i träning och så här? Nej, men det har varit en fin häst tyckte jag, och kändes rätt så tydligt att det är som kanske kan gå till lite miljöombyte och kan nog passa vår träning, och ja, det stämde bra idag. Vad hade du för tankar bakom startbilen? Den värsta motståndaren på spelet var Love No Limit som hade på 5. Ja, det var väl den jag körde emot. Det var väl det man hade i tanken att ta sig förbi den, och man har ju sett den några gånger och den har galopperat några gånger med, så det var väl det som var försöket att ta oss förbi på den. Det kunde hända att det kanske kostade lite, men det fick hela brist att bära. Hur var känslan upploppet ner? Nej, men jag hade rätt så god känsla in i sista sväng, men det blev lite trög när man blev ensam in på upploppet där. Så, men tog tusanne på när han reagerade rätt så rejält, så nej, det var bra. Nu avancerar du i tabellen här i Knutsson Rising Star Cup. Vad siktar du på för placeringen i året till slut? Det är väl detta som det gäller, inte det då? Det är väl därför det är en jättebra serie för oss lärlingar det här. Och så ja, nu ligger man lite bättre till än vad man gjorde innan, så man får fortsätta i samma stilen. Stort grattis. Tack så mycket för det. Ramon Deckers, Preben Sövik, ägarna som heter Stall Mary. Handen är de som är gänget bakom Ramon Deckers femte seger i den 25:e starten. Segreflering, lopp 4 V5-3, Knutsson Rising Star Cup. Här kommer vinnare nummer 7, Ramon Deckers, ägd av Stall Mary AB. Handen, tränad av Robert Berg, körd av Preben Sövik.
Och så har vi spelsiffror från lopp 4. Segern då till 7 Ramon Deckers, Preben Sövik, för 5 Love No Limit, Henna Halme, och 6 Infinitus, Tyler